Välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska fortsätta. Det blev fullt så jag var tvungen att kapa i mitten där utan att säga någonting. Men det här är del två. Okay? Om det finns binära talsystemet och det finns 10 decimala talsystemet, den som vi har, det heter ju decimala talsystemet. Det finns också som hexadecimala talsystemet. Binära och hexadecimala använder man det på när man programmerar eller ja, det heter ju maskinspråk. Och det är jättemycket kombinationer i den och unika kombinationer så att det är enkryption och någonting sånt. Allting som därför att det är ju våra pass, lösenord och sådant, de är encrypted, heter det. Enkrypterad och då använder man dessa sätt att enkryptera dem. Förut så det binära bara förut, men nu det går inte mer med det binära, det är så lätt att hacka. Så använder man hexadecimala talsystemet då. Det står ju 16, så det här, vi har ju bara 10 siffror. Men hexadecimala använder även bokstäver, så till exempel vi har 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nej, inte 16, 6, 6, 7, 8, 9. Det är ju vår decimala talsystemet. Men det är inte den som vi skulle ju prata om. Vi skulle ju prata om hexadecimala. Så det är ju 16, så vi fortsätter 10, 11, 12, 13, 14, 15 och sen 16. Och så istället är ju, använder man bokstäver som jag sa. Så 0 till 9, detsamma. Men så börjar man A, B, C, D. A, B, C, D. Nej, då har du ju 16 redan. 16 inte ingår. Det är redan 16, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det ingår ju 0, så det är ju till 15. D och sen F. Så det betyder att om jag skulle säga att jag har det är exakt samma hur man gör, till exempel jag har F3, till exempel. 16. Som vi har gjort med binära så har jag 16 upphöjt till 0 eller bara 1 då. Och sen jag har ju 16. Då ser du den. Men har jag ju i ettan då, det här är det ental, det är ju tiotal. Om det är vi pratar om decimala systemet, talsystemet. Men vi har ju F där, tiotal som är F. Så i ental är det ju 3, i tiotal är det ju F och så tittar vi här, F är ju 15. Där. Okej, så för att kunna omvandla den till 10. 10, så multiplicerar vi 16 med 15, alltså 16 multiplicerar med 15, adderar med 1 multiplicerar med 3. Så har du 16 multiplicerar med 10. Är ju 160 plus 80, 240 plus 3, 243, 10. Så har jag 100, 243, 10 där. Mer om jag har C5 till exempel, 16. Så har jag, 5 är min ental och C är min tiotal. Så har jag fortfarande 1. Och sen har jag 16. Och då C, tittar jag på C. 5 är det inga problem, men C är det ju 12. Så om jag skulle ta produkten med 16 och 12, 160 plus 32, 192 är det. Okej, 192 plus 5. Så har vi 197 i vårt system då. 197 i vårt system.
10. Okej, okay. Ska titta några till. Som jag har tillvärt dem istället, 495. Jag skriver 495 i vår data då, till exempel i vår dator. Vad skulle finnas i koden i på dator då? Det är inte 495 som källkoden då. Vi ska titta vad blir det. Vi har 1, 16 och sen 16 upphöjt till 2. 16 gånger 16, vad blir det då? 256. Så det betyder att jag kan inte ha mer, därför 256 gånger 16, eller det blir jättemycket. Så om jag har 256 där nu då, så har jag 1 där. Okej. Okay. Och sen tar jag 16. Jag har 16 där. Vi får se hur många blir det. Då tittar vi. 16. 495. Och då tar vi, subtraherar vi 256. Då har jag, där är jag 9. Och det här är ju 8, så 3. Sen har vi 1 där. Nej, 2, 239 i vår förfogande. Så har jag 16 239 dividerat med 16. Så har jag 239 dividerat med 16. Så får jag 14. Så har jag 14 där. Så 16 gånger 14. Har jag 224. 224. Så om jag ska ta bort 224 så har jag bara 15 kvar. 15 kvar. Så här är 15 gånger 15 här. Så istället om jag skriver 14 och 15 där går jag tillbaka på den första. Nej, inte där. Där. 15 är ju F. Och 16, vad blir det? 16 är ju, nej, det finns ingen 16. Var är jag nu? Ja, 14 och 15. Här det är ju F. Och det är ju E. Så får jag skriva den som E, 1, E, F, E, 16. Så. Jättekonstigt nog, men så är det ju. Om vi tittar på, vi tar lite enklare då, 75 till exempel. Så har vi 1, 16. Det kan vi inte ha 256. Så om jag har, om jag dividerar 16 med 75 med 16. Så får jag 4. 4 där. Så 16 gånger 4. Då har jag 64. Så får jag. Nej. 64. Så resten är ju 11. Så här 11. Så det betyder att den här är ju 10. Den här blir 75, 10. Så har vi 4. Och 11 är ju B. Om vi går tillbaka här. 11 är ju B. Då skriver vi B där. 16. Ja. Det här är ny för dig kanske. Så det är inte så lätt. Så om du är redo sen. Så går du till sidan 37 till 42. Titta på de exempel som finns i boken. Och sen. Löser du uppgifterna 17.01 till 17.24. Och om du tycker att det är svårt. Så du kan kontakta mig. Eller din lärare. Eller någon som du känner. Okej. Okay? Och vi ses till nästa genomgång.